Jag kan ju aldrig säga till någon, ja, men jag jobbar med fastighetsautomation, och de bara, aha, vad kul, det är jättebra. De blir ju så här, vad är det för något? Vi jobbar ju med, vi kan kalla det fastighetens hjärna och nervsystem, som vi kopplar ihop med olika enheter ute i fastigheten. Varje komponent fyller sin funktion och har ett syfte. När man kommer fram till någon ny lösning så är det viktigt att man tänker på helhetskonceptet. Det är inte bara att byta vissa saker, utan man måste tänka på vad händer med byten här saken. Kommer det krocka med en annan funktion? Är allting rätt gjort i rätt ordning, till exempel? Så man har helhetstänket. Det är viktigt att man ska kunna lita på sina kollegor. Det skapar en struktur och en harmoni i arbetet. En god sammanhållning och att man vill åt samma håll. På det sättet kan man ta ansvar på olika sätt och lösa uppgiften på ett bra sätt. Tumba centrum byggdes om till ett inomhuscentrum under slutet av 90-talet. På drygt 31 000 kvadratmeter finns ett 50-tal butiker, kaféer och restauranger. När det byggdes var energi billigt. Då värmdes kall uteluft upp och skickades in i butikerna, medan varm luft skickades ut, utan att värmen togs tillvara på. Nu har stora ombyggnationer gjorts för att förbättra byggnadens driftskostnader. Det första som gjordes för att kunna återanvända den varma luften från butikerna var att bygga om ventilationsaggregaten för återluft. Ducken som styr aggregatet programmerades om, och till den anslöts nya tryckgivare, flödesgivare och spjällställdon för att kunna reglera hur mycket luft som ska återvinnas. I hela gallerian drogs en kommunikationsslinga där temperatur- och koldioxidgivare mäter i varje respektive butik. Ducken som styr ventilationsaggregatet kommunicerar med givarna. Om temperatur eller koldioxid överstiger sina gränsvärden reglerar ducken spjällställdonet för mindre återluft och mer frisk luft. Just det här projektet så är jag väldigt stolt över hur vi har tagit fram samtliga lösningar med slutkunden. Det har lett till att kunden har faktiskt fått det han har velat, och vi har även tillsammans med olika kollegor tagit fram olika lösningar som ger ännu bättre resultat, ännu bättre funktioner och ännu bättre inomhusklimat, som det faktiskt handlar om. En sak som jag verkligen uppskattar med det här jobbet är att man aldrig blir fullärd. Det finns alltid ny teknik att lära sig utav och alltid nya utmaningar att ta. Vi är ju leverantörsoberoende. Det innebär ju att vi kan ha ett fabrikat på ett system samtidigt som vi har en komponent ute i anläggningen av ett annat fabrikat. Och vi kan få dem att vara samspelta och fungera ihop. I en galleria ingår väldigt många system som behöver automatiseras. I värmeundercentralen kommer fjärrvärmen in, fördelas ut och temperaturregleras till sina respektive system. I kylcentralen styrs kylmaskinerna beroende på behovet i fastighetens system för att bibehålla rätt temperatur. När garagets gränsvärden för temperatur, fukt, koldioxid eller kolmonoxid överskrids forceras till och från luft. Belysningen styrs olika beroende på vad den används till. Inne i gallerian styrs allmänbelysningen och effektbelysningen av olika tidkanaler. Utomhusbelysningen och skyltbelysningen regleras efter ljusstyrkan. När det blir tillräckligt mörkt ute tänds belysningen. Klockorna i galleriagången synkas var 15:e minut. Tiden hämtas från internet och skickas via NTP. Alla de här systemen styrs av varsin duck, och för att kunna utbyta information med varandra är de uppkopplade på ett lokalt nätverk. För att ge en överblick av alla system och deras funktion finns en DHC. Den används för att övervaka anläggningen, samla in och visualisera all information som trendloggningar, larmer och driftstatus. Med den här ändringen vi har gjort med återluft så har vi sänkt energiförbrukningen med över 30%. Så det är riktigt roligt att vara del av det, och jag är stolt över att vara med på projektet. Det här hade aldrig varit möjligt utan ett så bra team som vi har. Med olika kompetenser som man kan ta av varandra, och tillsammans har vi kunnat göra det här möjligt. Den här arbetsrollen kräver att man är väldigt kreativ på olika sätt. Att man kan växla mellan en säljande roll och en utförarroll, en teknikerroll och en projektledarroll. Att man hela tiden kan leda projekt, små som stora, och sen växla och kunna vara lite säljande aktör. Fastighetsautomation. Styr!